Du har ett stort behov av att känna dig behövd. Ja, men inte av mamma. Så hon har aldrig behövt dig, eller? Nej, jag vet inte. Om det nu är som du säger, varför har hon inte gjort det, tror du? För att inte jag betytt så mycket för henne. Om du inte har känt dig behövd av dina föräldrar, så vore det inte så konstigt om du sökte den känslan någon annanstans. Jag tror att du tror att man måste vara duktig för att vara behövd. Eller att man bara vill känna tacksamhet. Mm. Till exempel. Och kärlek. Mamma. Där kom hon. Hur skulle det kännas om du bara förutsatte att du är älskad? Ta det som en självklarhet. Skulle du våga låta bli och hjälpa till, men ändå kräva att vara älskad? Nej. Du är inte älskad för det du gör. Du är älskad för den du är. Av vem då? Ja, dina vänner. Din familj. Du måste våga lita på det. Nej, kan jag inte. Så det känns inte bra att bryta just nu, men vi kan tyvärr inte fortsätta. Ja, men jag förstår det också.